Och nu spelar vi in. Så, välkommen Lars Karlsson. Tack så mycket. Ja, och kallar jag dig Lars eller Lasse? Det beror på. Är man söder om Örebro, då är det Lasse. Är man norr om så är det Lars. Okej. Okay. Ja, men då är det Lasse här nu då. Eller så. Om det, det är bra. Och då tänkte jag först kanske vi ska spendera en liten kort stund bara. Så får du prata om vem du är och varför du sitter här nu i denna kursen. Och vem är du, Lasse? Jo, det är så här att jag gick ut till högskolan i Växjö 91 och jag har sedan dess jobbat som mjukvaruingenjör i olika former av projekt, mestadels i industrin och olika nivåer där också. En hel del som projektledare. Jag tycker det är kul att variera saker så att jag hoppar gärna mellan många olika roller. Så att ena projektet så ser du mig som ren programmerare och nästa så sitter jag som projektledare. Så att det är kul. Jag trivs med det. Ja, och du är ju med i den här kursen nu just under våran projektfas. Och det är vi ju väldigt, väldigt tacksamma för att vi har fått möjlighet att få hjälp av dig i det här. Du har ju också undervisat i en del andra kurser här på Linné. DT301. Ja, precis. Mm. Ja. Så det är möjligt att studenterna här får se dig i framtiden också. Det är inte omöjligt. Det hoppas jag. Ja. Men det är i alla fall så här att vi har Lars med här nu då för att du är en erfaren utvecklare som har jobbat mycket i projekt. Så att du kommer vara med nu och vara egentligen en del av handledningsteamet. Och handledningsteamet under projektet, ja det är ju vi två som sitter här. Så att fler blir vi inte. Men du kommer ta hand om alla Växjö-studenterna. Precis. Och jag tycker det ska bli väldigt intressant. Jag har sett projektförslagen och jag tycker de ser fantastiskt roliga ut. Jag vill ju göra allihopa själv en gång. Ja, alltså det här ska bli riktigt kul faktiskt. Så, ja precis. Men var någonstans sitter du nu? Jag tänker så, för du är inte i Växjö nu va? Nej, jag sitter i Karlshamn. Så att jag har, det är några mil upp till Växjö och även så till Kalmar. Men en liten kuststad, den är trevlig. Mm. Ja, men vi kommer ju ses fysiskt i alla fall. Får vi hålla tummarna nu att vi inte åker på fler restriktioner. Men planen i alla fall just nu då är ju fysiska möten. Till stor del ska jag vilja säga då. Vi kommer erbjuda en viss flexibilitet där också. Jag gjorde några anteckningar. Vi ska se om jag kan få upp dem här på skärmen. Så här blir det, ja, precis. Och de här anteckningarna nu då, det gäller ju för detta mötet då. Om vi börjar då med de här formella bitarna då, det är ju att på fredag nu den 10 december, så när ni tittar på detta så är det ganska snart, då ska ni ju ha er projektplan inlämnad. Ni ska ha hittat grupper att jobba med och ha en projektplan. Vi kommer generera upp GitLab repositories till er under helgen. Så detta kommer ske under helgen. Då kommer ni få ett repository. Och sen kommer respektive grupp kommer vara, ja, det är ni som grupper som är ansvariga att boka in ett möte med respektive handledare. Alltså med mig eller med Lasse. Och det är så det ligger till. Vi kommer inte boka in möten till er, utan ni som grupp måste se till att ni bokar in ett möte med någon av oss då, beroende på vilket campus ni tillhör. Så det var väldigt viktigt den här punkten, för att vad händer om man missar ett projektmöte? Ja, vad händer då? Jag tror att det är en dålig idé egentligen att missa ett projektmöte, därför att jag kommer säkert att prata om ganska många olika saker som jag har upplevt under mina år. Och jag är dessutom intresserad av att veta vad ni har gjort för någonting i de här sakerna.
hur det går och vad tänker ni om nästa vecka som ni ska jobba och alla de här sakerna. Så att är man inte med där så tappar man bort väldigt mycket. Även om dina medkamrater kanske kan berätta där, så det är alltid bra att vara på plats. Mm. Och där är det ju, det är bara att vi trycker väldigt hårt på den här nu, är att vi har inte så många möten. Vi kommer ju i efter årsskiftet, så fredagen den, jag är ju värdelös på datum här nu, så att vi ska säga nu, så jag säger rätt datum här nu när vi spelar in. Men det är ju den 14, precis den 14 januari. Då har vi våran projektpresentation i Växjö. Den 13 januari kommer det vara i Kalmar. Men det här är ju verkligen den sista deadlinen då för projektet. Fram till dess då så är det ju ett möte per vecka. Ett möte per vecka med Lasse eller med mig, beroende på vilket campus ni tillhör. Och det måste ni genomföra. Gruppen måste genomföra ett sånt här möte. Det är ett krav för att ni ska bli godkända. För att gruppen ska ha en möjlighet att bli godkänd. Sen är det ju så att det kan hända grejer som gör att inte alla gruppmedlemmar av någon anledning kan vara med. Men ni kan inte missa, ni kan bara missa hälften då. Det låter ju mycket, men det är inte så mycket, för det är inte så många möten. Så, och framförallt då, om vi är en grupp som vill sikta på ett högre betyg, då skulle jag vilja säga att då förväntar vi nog att hela gruppen är väldigt aktiv och inte missar någonting och är proaktiv då. Så då har vi väl kanske varit hyfsat tydliga med den delen. Det tycker jag. Ja. Och hur, och också det att det är ni som grupp som bokar in detta. Och det blir lite först till kvarn här. Det ligger ett bokningsschema. Det kommer läggas upp på Moodle. Det kommer komma upp, jag gissar, direkt efter egentligen. Alltså under helgen här nu så kommer det komma upp. Så se till att hålla koll på det. Vi ser till att det kommer ut information om detta även i Slack också. Men det kommer ligga en bokningslänk för Lasse. Och då är det ju gällande Växjö-studenterna. Och det kommer ligga en bokningslänk för mig. Väldigt enkelt kommer det vara att det kommer vara ett Google Drive eller ett online Excel-dokument som man skriver in i. Och sen träffas vi. Precis. Och ni behöver inte skriva över någon annans bokning. Jag har varit med om det innan, så att det blir lite rabalder i det där. Så att, ser ni att det är någon som har sin markering där för att skriva någonting, så det kan vänta lite. Man ska vara snäll. Ja, bra att du sa det. Och nu är det så att i och med att vi har erbjudit fler tidsslottar i tid än vad exakt tiden kräver. Så det bör inte vara några som helst problem för de grupperna som faktiskt samarbetar över olika program, där det kan vara föreläsningar som krockar på två håll. Vår förhoppning är att ni ska hitta en tid som passar. Men om ni är en grupp där ni vet att okej, det här är en väldigt, väldigt viktig tid för oss, för det är den enda gången alla vi kan träffas, eller så, se till då att vara lite snabba med att boka in den tiden. Vänta inte då med det, om det nu är väldigt viktigt. Skulle det vara så att ni av någon anledning blir väldigt krångligt att hitta den där tiden, och ni skulle jobba mellan flera olika program och det, flagga då för detta, och sen ser vi till att vi hittar en lösning. För allting går att lösa. Men det viktiga är att ni får en tid. Men vi kommer erbjuda tidsslottar, så att det kommer inte vara några konstigheter i den ändan. Ni kommer ha goda möjligheter. Och jag tror nästa vecka så är du i Växjö både på måndag och onsdag då. Men det kommer framgå av schemat här. Och det kommer framgå ett schema från mig alldeles strax här också. Jag tror att det poängtera lite där att det varje sånt här litet möte är ju bara 15 minuter. Så det går inte att hala på det här 5 minuter, därför att då förstörs själva mötet helt enkelt. Så vi får ha lite snabba rotationer där när nästa gäng ska in, om det är så att det blir på det sättet. Så, men det löser vi om alla är med på det hela. Precis. Och så det kommer det komma ut i bokningsschema. Och då tänkte jag att vi kan prata lite om vad som krävs i ett
projektmöte här då. Uppdaterat GitLab repository har jag skrivit här. Ja. Det är intressant. Ja. Om vi nu öppnar det ett tomt demoprojekt här. Vi kan börja med att titta på, för om ni utgår ifrån Project Template, alltså den här projektinstruktionen, vi gjorde en inspelning på det för en vecka sedan ungefär, så har ni ju i er projektplan, den är ju ett dokument som ligger vid sidan om, som ni egentligen kommer vara det som ligger till grund för innan projektet. Den ska in på fredag. Det kommer ju vara någonting som man börjar prata om förstås då vid första mötet. Men den här ligger där. Men om vi tittar på vårt GitLab repository så är det ganska tydligt här nu vad detta ska innehålla. Så mitt förslag är att redan vid första mötet så har ni genererat upp hela den här strukturen i ert GitLab repository. Lägg in tomma rubriker eller börja fylla på med vissa delar som ni kan. Och se till att generera upp hela strukturen. Och detta är någonting som vi ser att ni gör absolut minimum en uppdatering innan varje möte. Alltså det är ett minimum är att det ska vara liksom en uppdaterad status på projektet när ni träffar. När jag säger minimum då så förväntar jag mig egentligen att ja, ni bör kanske jobba. Ni kanske kan göra en uppdatering varje dag om det händer grejer hela tiden. Se till att använda verktyget. Det är bättre att försöka använda de här medan man jobbar istället för att ta det i sista sekunder. Därför att ofta blir det slarvigt och ofta så kommer man inte riktigt ihåg vad man har gjort. Så försök att göra det längs efter vägen. Det blir mycket lättare då. Ja. Så se till att projektet egentligen växer fram under resans gång. Det här är ingenting som när ni i sista veckan kommer på att nu måste vi skriva vår projektrapport. Då bör ni ha då kanske ni filar till det där liksom sista. Se till att allting ser snyggt ut och kanske jobba med att få allting färdigt inför en presentation. Men det ska inte vara att ni sätter och skriver rapporten då, utan det här ska växa fram under resans gång. Och gör ni detta på rätt sätt så kommer det vara en del av ert arbete. Så timeloggen är ju en viktig grej som vi kan nämna här också. Att det är ju, den vill vi ju att ni ska lägga i en egen markdown-fil som ligger under dockfolder i ert repository. Se till att logga precis allting ni gör i den. Och det gör ni förstås löpande. För även när det har gått en vecka så är det ganska krångligt att tänka en vecka tillbaka på vem hade vi möte där och inne med den andra. Så försök att varje dag åtminstone se till att uppdatera den här timeloggen. Ja, och är man fyra studenter så det händer ju väldigt mycket under en vecka. Du kommer inte ihåg helt enkelt. Så gör inte det misstaget. Jag har gjort det. Det blir superjobbigt. Precis. Ja, nej, men vi har alla gjort de här misstagen och nu gör vi ju detta i en projektkurs. Så att nu är det ju ert jobb att det här är ju en del av kursens mål. Att ni ska jobba med de här grejerna. Så att det är ju detta är en del av det som ni blir examinerade på. Så se det liksom inte som att vad jobbigt det var att göra det här. Vi vill bara göra klart vårt projekt. Nu vill vi jobba med våran fågelholk eller vi vill göra någonting och sen sitter ni där en hel dag och testar massa olika grejer och kanske har jättekul. Men det är ju faktiskt så att den här kursen handlar ju om att jobba i projekt. Så att lägg tid på verktyget. Lägg tid på att försöka skriva ner vad ni gör hela tiden. Se till att hålla det uppdaterat. Se till att varje vecka nu också, då ska ni ju faktiskt presentera detta för mig och Lasse. Och lyckas ni göra det på ett bra sätt, då kommer det de här 15 minuterna vara gott om tid skulle jag vilja säga. För att yes, det är inget problem. Och detta är ju en del av betyget. Så det är bara att trycka på den biten också, att presentationen och projektet i sig kan vara på en bra nivå. Men om resan dit har varit väldigt skakig och man gjorde allting sista veckan, då har man heller inget högre betyg, utan processen i sig är ju en del av hela detta då. Så det, jag tror vi
väldigt tydliga på den här punkten där, att vi förväntar er det här nu, att när vi träffar er, då går ni igenom ert GitLab repository. Använd detta. När vi har våra projektpresentationer, visa ert GitLab repository. Ni behöver inte göra någon annan presentation, inga andra anteckningar. Ni plockar upp ert GitLab repository. Om det är uppdaterat och man kan följa allting ni har gjort och var ni ligger och prata utifrån det, då gör ni det enkelt för oss. Ni gör det enkelt för er själva och ni får dessutom en process och en rapport som växer fram och kommer bli, ja, förhoppningsvis väldigt, väldigt bra i slutändan. Mm. Det blir en behaglig resa. Exakt. Vi pratade ju lite om betygskriterier och sånt. Det är ju en sak som vi under första mötet nästa vecka, om man säger så, när ni träffar oss första vecka, och vi tittar på projektplanen och tittar på det här genererade GitLab repositoriet. Ni kanske redan har börjat fylla i strukturen och sånt. Då kan vi också passa på att diskutera den här grade ambition-nivån. Det är bra om ni själva flaggar tidigt i början för vilken ambitionsnivå ni har i projektet. Och det här handlar ju om att ni i gruppen ska ha en gemensam idé om vad ni vill producera. Så det är ju inte, det går att ändra sig efter resans gång, men det blir ju svårare om man inte liksom hade det målet från början. Det går att tänka att man skulle ha ett A-betyg och sen så händer det grejer under resans gång som gör att man förhandlar om det målet och lägger sig på en sån annan ambitionsnivå. Det går att göra tvärtom också. Men om man redan från början har en idé om vad man vill, så blir det ju enklare att för oss också att hjälpa er på den resan mot det målet. Så det är väl egentligen därför vi har sagt att det är bra om ni har en grade ambition där. Det är inte skrivet i sten, men det gör det enklare för bägge parter. Jag tror att beroende på vad ni vill lägga det, så behöver ni lite olika former av hjälp. Så att det blir ju märkligt kanske om vi ger fel hjälp för det betyg eller den ambition som ni är ute efter. Då skickar vi iväg er i fel riktning helt enkelt. Så att det är bra om vi får reda på det. Ja. Och det kommer säkert dyka upp många väldigt specifika frågor vad det gäller betygsnivån och x antal sensorer och jag gör det och det. Och där tar vi en diskussion. Vi kommer se till att det blir bra. För det är svårt att säga när vi gör en sån här projektkurs att det ska vara x antal sensorer för att uppnå detta eller så. Där kommer vi behöva ta en dialog enskilt med gruppen då. Men svaret är ju egentligen hur projektet fortlöper och vilken nivå projektet hamnar på. Liksom. Det kan vara färre antal sensorer och att man har lagt mer, man har lyckats få en rätt bra implementation och visat ett väldigt bra projektarbete och en väldigt bra presentation, om man säger så, som kan ge ett bra betyg också. Så då. Yes. Just det. När vi jobbar i projektet och att också göra det här enkelt, då är det ju, det finns ju många olika, du pratade innan här Lasse, du frågade du mig så här, har de jobbat med Scrum än? Precis. Och då sa jag, nej det tror jag inte. Vi har inte gått igenom det här är en introducerande projektkurs. Men så vi förväntar väl egentligen inte att ni kan allting om alla olika projektmetoder. Det är heller inte riktigt tanken med den här projektkursen att ni hinner lära er allt. Tiden är ju begränsad, utan det här är ju ett trevande steg in i att faktiskt jobba tillsammans i en grupp mot ett gemensamt mål. Det jag vill säga här är ju att det ligger en föreläsning ute på Moodle som heter Att arbeta i projekt. Den förväntar mig att ni har sett. I den här föreläsningen så går det igenom bland annat den här Kanban boards. Det finns i ert projekt på GitLab så har ni en del verktyg som ni kan använda, bland annat ett verktyg som heter Boards. Och där tror jag nog att det är väldigt bra om ni försöker att använda detta så mycket som möjligt. Ni kan strukturera det på lite olika sätt, men om man säger så, det absoluta minimum är ju att ni börjar skriva upp, egentligen använda detta som en to-do-list till att börja med.
Vad är det ni vet att ni behöver göra? Ja, men vi ska ju köpa en sensor på Kjell & Company. Om man nu vill göra det. Skriv upp det då. Ja, det, vad det till stora delar handlar om också, det är ju att det är ordning på sakerna. Det är viktigt att man har det. Och ska ni storhandla inför helgen så går ju inte ni dit ad hoc och sen börjar leta runt efter saker, för det kommer aldrig bli bra. Utan det ni gör, det är att ni skriver ju ner en lista, sitter och funderar på vad det här ska bli. Sen att det inte alltid blir som man har tänkt sig, det är en annan sak. Men att man har ordning och reda och att man har tänkt till, det är en väldigt god start på det här. Så att det, och det här, om man tittar på det här board som har många olika namn, så just en to-do, det funkar alldeles utmärkt. Och tänk vad tråkigt om du glömmer att köpa den där DOT-11-sensorn och så kommer för sent. En sån löjlig sak då. Så att, försök att fundera på hur ni vill ha det här. Och sen kan man ju nämna då att det finns ju många, om man säger vi kan lägga in milestones och iterations och epics och assignees och sånt då. Och det går dessutom att lägga in en time tracking och sånt och due dates, labels, weight, confidentiality där också. Det finns många olika, om man säger så, funktioner i det här. Ni behöver inte krångla till det och lägga in milestones och sånt då. Vill ni börja titta på de här grejerna så jag föreslår ju att jag absolut lek runt här nu. Försök att se hur ni kan använda detta. Men annars ser det som att lägg in allting ni ska göra. Liksom, allting ni kan som åtgärder. Börja med att lägga in det som en issue. In med det på en board. Och sen så kan ni lägga flera olika boards. Ni kan lägga en som heter open och sen en in progress och en som heter closed eller done eller så. Det går att strukturera det här på lite olika sätt. Men det absolut minimum är ju att ni för in det som ni ska göra. Då har vi egentligen pratat om boards. Vi har pratat lite om att varje vecka då så ska det alltså vara en uppdaterad struktur. Använd då boards och issues. Titta på föreläsningen som handlar om detta. Och sen är det ju någonting som också vi vill att ni ska göra på de här projektmötena. Det är ju att vi vill ju höra, är det några problem som ni ser framför er nu? Som, okej, denna vecka nu så, ja, nu måste vi jobba på detta liksom, eller vi ser att förra veckan så trodde vi att vi skulle bli klara med dem, det blev inte, alltså nu har vi fått tänka om och göra så här och så, och att ni också kopplar det till tidsplanering. Jag vill höra hur ni har tänkt i tid och lösa detta, så att ni inte bara, ja just det här vill vi göra, detta vill vi göra, utan försök också koppla det till att okej, men torsdag eftermiddag då kommer vi allihopa samlas här nu, sen kommer vi sätta oss och försöka lösa den här biten. Så tänk på tidsplaneringen. Jag vill se att ni planerar tiden. Planerar man så tänker man. Det är ju det som är grejen här. Och det är ju egentligen också en sån sak som i projektplanen som ni lämnar in så stod det ju att ni skulle göra en tidsplanering eller alltså en time schedule då. Och det absolut minimum i en sån tidsplanering det är att ni kommer överens i alla fall gemensamt om när ni jobbar. Antingen gemensamt med projektet eller att ja, jag jobbar mellan 6 och 9 varje kväll hela veckan med projektet. Men, och sen så blockar ni det så ni inte gör någonting annat. Men om ni inte har gjort det så är det lätt att det bara liksom faller ut. Så försök att planera tid när ni lägger i projektet. Sen kanske det inte är så lätt att se exakt vad ni ska göra på de här tidsblocken redan i början. Men ett första steg är att planera in tiden. A och O. Ja, och planerar ni in tiden och ni... Det kommer bli mycket enklare också att skriva den där timeloggen sen också och vad ni gjorde. Men jag kan säga så här att när man planerar så det blir inte alltid rätt. Det är det som
jag kommer ihåg i början där, att man försöker få allting bli så perfekt så att det inte går att göra några fel. Men det lär man sig ganska snabbt att det så funkar inte verkligheten. Den är funtad på ett annat sätt. Mm. Men om jag inte hade gjort det där så hade jag inte kommit någonstans. För att du får reda på massa saker längs efter vägen. Så att, Och tiden då som ni förväntas lägga ner i projektet här nu, för nu är det så att det är lite färre, alltså nu är det projektet som är i fokus de här veckorna nu då. Då ni förväntas ju lägga ner en halvtid i projektet. Det har det i bakhuvudet här nu, så att ni ska alltså planera upp 20 timmar i veckan minst för att jobba med det här. Siktar ni på ett högre betyg, då förväntar vi kanske att ni jobbar lite mer än så. Ni kanske behöver jobba lite mer än så. Per gruppmedlem. Så ha det i bakhuvudet här nu. Att det låtsas att ni skulle vara, att vi är en beställare och ni är konsulter. Och vi betalar faktiskt tid för att ni jobbar i det här projektet. Då vill jag ju se vad jag får betalt för. Jag vill ju se att ni jobbar mot ett mål här nu, så att kommer inte bli jättelycklig om det visar sig att ni, ja, vi gjorde inte så mycket förra veckan, eller jag kan inte se vad som blev gjort. Ni är inte trovärdiga när ni redovisar detta. Då kommer jag tycka det var lite tråkigt att betala ut den här summan pengar då. Och det kan jag säga att det är inte en trevlig diskussion att ha som konsult. Så försök att se det lite som att ni ska leverera någonting här. Ni måste vara trovärdiga i hur ni planerar framåt och också hur ni spenderar er tid. Och det blir mig och Lasse som ni lite står till svars för i detta. Mm. Sen är ni inte konsulter nu. Det är helt okej att misslyckas. Det är en universitetskurs. Men någonstans så måste ni ändå förstå att det är viktigt att vara transparenta och faktiskt kunna redovisa och planera. Sen kommer vi hjälpa er i det här och inte skälpa er. Men, Nej, jag ser ju det här som det är en stor möjlighet för er att lära er någonting som är kopplat till verkligheten. Där man sätts under lite konstiga situationer, lite press och så, men både jag och Fredrik, vi är ju här. Vi är ju som guider. Vi har varit med förr. Mm. Jag kan ju nämna det också. Jag skriver det här bara för att vara tydlig här då. Men det är att ni förväntas köpa hårdvara. Så alltså nu pratar vi om sensorer och sånt själva. Det finns möjligtvis lite grejer som ni kan använda som finns i våra labb. Ni är helt okej att fråga, och om det finns så finns det och då kan vi låna ut eller så. Men räkna inte med det, utan ni kommer behöva köpa någon typ av sensor eller kit eller någonting sånt själv. Och det har varit lite förslag i Slack-kanalen sedan innan, men det finns lite sådana här färdiga 25 sensorer för 200-400 kronor brukar de lägga på. De finns på Kjell & Company, de finns på AliExpress och alla möjliga ställen. Det blir nästan inga pengar alls när ni delar upp detta mellan projektmedlemmarna. Och tittar vi på vad en normal kurslitteratur brukar kunna kosta, så kommer ni undan billigare i det här projektet, även i den här kursen, även med lite inköp av sensorer. Så vänta inte på att ni ska få någonting ifrån labbet, eller liksom att känna inte begränsad av det. Då börjar ni på helt fel ände. Så förvänta er att ni köper det ni behöver till ett projekt själva i gruppen. Elektrokit.se. Ja, just det. Det finns ju också. Det är där hittar man massa roliga grejer. Ja, det är helt rätt. Nu gör vi lite reklam för dem här på en föreläsning, men det var helt okej. Nej, men vi beställer mycket grejer därifrån och det kommer väldigt snabbt. Och det är humana priser skulle jag säga. Är det någonting mer vi behöver tillägga vad det gäller projektplaneringen här? Nej, jag tror inte det. Jag tror det känns som att vi har fått med det mesta. Mm.
Då är det ju det viktigaste här nu då, det är ju att ja, bokningslänk, det är ju den absolut viktigaste grejen, är ju att ni som grupper bokar in er med Lasse eller mig redan nu nästa vecka och varje vecka som kommer hela vägen fram till den 14 december. Vårt sista projektmöte är faktiskt sista veckan, så att sista veckan blir det både presentation på fredag och torsdag, men det blir också ett projektmöte. Och projektmötena kommer vara, ja, första hand fysiska, men det kommer också vara till viss del på distans. Till exempel mellan dagarna där så tror jag vi kommer vara distanssättning av praktiska skäl för att kunna erbjuda folk att komma hem och sånt. Men det blir ju ingen jullov, jag bara var tydlig med det, utan ni kommer förväntas jobba med projektet arbetsdagarna som finns emellan, ja, jul och nyår också. Också en del av verkligheten. Mm. Och då är det ju extra viktigt med en bra planering. För skulle det nu vara så att ni reser, om man säger så, hem till familj och sånt över jul och nyår, då är det väldigt, väldigt viktigt att ni har planerat för detta. Att ni tar höjd för detta i er planering. Precis, ja, där tänker jag så här att om ni kanske helt plötsligt får ett beroende så att en av er sticker iväg hemöver och har grejer lokalt på sin dator, så kanske det blir knepigt. Eller om ni har några andra beroenden som helt plötsligt dyker upp när ni inte är på samma ställe. Så, också så lite sådana små praktiska saker att fundera på. Mm. Men det är alltså det är extra viktigt om någon gång med planeringen just när det kommer till sådana saker, att ni måste internt kommunicera väldigt väl inom gruppen och komma överens och planera. Så att allting på bordet så fort som möjligt med eventuella saker som, ja, som drar er åt ett annat håll eller om ni inte är på plats eller så vidare då. För det är ju så att jobbar ni med hårdvara så är det ganska bra att faktiskt träffas fysiskt. Alltså det underlättar väldigt mycket när man framförallt ska göra tester och sånt där om man har hårdvara då, att vara på plats. Men visst, mycket går att göra på distans också, men om ni har en plan så är det första starten där. Ja, då har vi väl, ja, men jag tror vi har nog täckt det vi har tänkt att prata om. Ja, det känns bra. Men vad bra, då slutar vi här nu då. Så tack så mycket, Lasse. Vi syns under veckorna som kommer. Det gör vi. Ha det bra.